3, 2, 1. Hej, P.O. Lannery heter jag och jag har seniorliv. Och det är så här, du är pensionär, du vet inte vad du ska göra under de närmaste dagarna, men du kanske vill spela bowl, men du har ingen att spela med. Då går du in på seniorliv, du kommer till bowlbanan, där träffar du några av våra volontärer och sen så skapar vi en grupp där du kan träffa andra efteråt. Eller du vill höra ett föredrag, du går på föredraget, men efteråt så går du inte hem lika ensam som när du kom, utan du har träffat några andra där som du också, som också gillar det här föredraget, och så har ni träffat sådana med samma intresse. Det är seniorliv. Tack!